Tryck då. Varför blir du arg? Men jag har två, men du lät så nedlåtande. Jag bara, en flaska. Nej, jag sa bara en flaska för jag... Vad är det du skulle köpa två? Daniel, tryck då. Jag har två, Freja. Jag har en i bilen också. Och så har jag den där vita som ingen öppnade till din födelsedag. Vad heter det? Varför undrar du längre borta? Jag vill gärna veta när du kommer tillbaka. Varför? Ja. Jag vet inte, Freja. Jag har inget bra svar på det. Jag ville bara veta när du kommer tillbaka. Man har alla möjligheter att kunna vara lite gullig och så bara... Ja, för jag kommer sakna dig så jättemycket. Tog lite toalett, va? Ja, detsamma. Daniel, tryck. Starta. Men jag har inte kommit in. Va? Alltså, vi är i lobbyn. Du måste trycka start. Aha, du menar... Aha, okej. Så. Vad knäpper jag? Goodbye. Hejdå. Kom snart, Nally. Men helt alltså, när de gör så, då man måste bara pusha de andra lanesen. Jag vet, problemet är att de är så, alltså, jag vet, jag kan inte förklara. Du såg hur de gick från mid till topp, Jag försökte gå topp, de kom fyra pers på topp. Manglade oss, sen gick de alla ner till mid. Manglade, sen gick de alla ner till bot. Alltså, det går inte. Man blir så här, du hinner inte ens revive innan de har tagit två, tre ton. Och vad heter man? Karina, skitjobbig. Mia. Jag tror jag ska ta Mage den här gången. Testa Cyclops om inte han tog Harley. Fast Roger är ganska bra på det här. Det är bra. Kolla vad han tar, what the fuck alltså! Tack. Åtminstone, vad fan han ska ta Bruno? Vi har Leila, Carrie och Bruno, det går inte. Saber. All right, vi är bara squishies i vårt lag alltså. Det är de också faktiskt. Nu har vi den där äckliga Karina championen i alla fall. Jag hoppas att den också är pro på vår sida. Vad hade hon förut? Typ såhär 28-0 eller? Ja, typ. Det var äckligt alltså. Vilka gubbar var vi? Det var Carrie, Roger, Franco. Franco har stund, alltså det är en sån där grej. Hade Carrie gått nära och han bara stunnat henne, då hade alla hunnit göra damage. Men om inte man kan stoppa Karina, menar jag, det jag sagt fel, jag menar Karina, om inte man kan stoppa henne, hon springer ju runt, gör sin damage, springer, kommer, gör sin damage. Man måste ha någon stund på henne. Såg du hans hookar då? Du vet, man trycker ju bara knappen så åker den rakt på champion. Ja. Han kastar in i snett hela tiden. Han försökte aima alltså, själv. Och då aimade han fel. Om du ska aima själv, då måste man vara bra. Det gick inte så bra. Ja, får se hur det här spelet går. Nu kan man höja lite när ingen är hemma. Inte bra. Smash them! All troops deployed! Request backup!
One strike, one kill. Det är alltså att han kommer vara pro. Det är alltid så. Får ge mat smak om våra minus. Om vi tar den här guldgrejen bara. Pali upp på ögonen först. Ja, han är där. Ser du, han är här. Han är i vår djungel, kom. Ser du? Mm. Ta den där. Nej, va? Oh my god, är den där väggen för tjock för mig? Skojar hon? Ah, nej. Fan alltså. Nej, de fick honom ju. Carina fick honom. Mm, det är bra. Kolla, han surar nu. Ja, ah, nice. Free win. Akta. Han suck, det är typ 10 sekunder coolan va? Kom, vi tar den där grejen. Om Carina kommer kan vi ta Turco. Vill han komma nu? Ja, de är där, ser du. Hon borde komma bara till oss, så kan vi ta henne. Okej, vad lång stund han hade alltså. Jag fick fett mycket damage på tanken. Ja, jag har inga fyra mot. De är två mid nu. Initiate retreat. Jag pushar ut mid. Håll på. Alltså helt omöjligt. Han gör hela mitt HP med alla sina spells. Jag kan inte göra ett skit alltså. Inte ett skit. Kan någon börja så här igen? Gå tre stycken på varje lay. Men hur kan det vara så? Hur kan man göra allt mitt HP med en så här alla spells bara, du vet? Nej, han stundar flicka mig! Han stundar mig, no! No! Han har två stund, va? Ja, nej, han har inte. Nej, han har stundat två gånger. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Det är lugnt, vi fick dem båda. De trodde de var smärtade. Ulta honom. Han jagar ju Carina. Jag kommer. Alltså jag missar min etta.
determination and strength. Mega kill. Yes. Kan vi ta fucking turtle nu? Kom. Request backup. Alltså Karina, kan hon komma en sekund bara, står vi den? Vad hon gör? Nukar han bara så kanske vi hinner. Han dödade mig redan på en rotation med sina spelare. Det är sjukt. Vilket spel är det så? Det är därför de vill banna den gubben hela tiden. Vad ska jag göra liksom? Ska vi ta den eller? Ja, vi tar den. Ja, den här ser du. Kan du ulta honom? Mm. Oj, oj, då. Fan, Harley! Fan, alltså. Sen på det här spelet, alltså. Han är ute igen, alltså. What? Hur kan han redan ha ut? Han har gått ut 10 sekunder sen. Han dödade min mult. Jag har inte ens revivat, han är ute igen. What? Det är sjukt, alltså. Gå topp. De är tre stycken mot Karina. Vi är inte där, jag är Leila inte där. Bra, bra. Save mig! No! Men jag tog nya i alla fall. Mm-hmm. Vi får tornet nu, det är värt. Ja, jag pushar på ner alltså. Skicka dit. Bakom då, pusha. Nu kommer de mot det hela tiden. Jag kommer fyra stycken. Ser du, så där måste man göra. När de går många, då tar vi torn bara. Easy. Mm. Är han en astronomer? One strike, launch attack. Godlike. Nice. Ta honom för det där. Bra. Där. Nice. Fett värt. Kolla bort. Ta tornet sen. De har bott, de har bott. Our turret has been destroyed. Keep up the rhythm.
strike, one skill. God. Du såg det där, va? Fuck. Vet han är bakom oss. Vad fan gör han bakom oss? Han dör nu. Hej då, Laila. Han hoppade upp. Ult slog på mig 2-5. Fuck. Vad gör han? Backa tank, du har skit lite liv, han kommer 3 hitta dig. Oh, what the fuck? You... Jag vet inte, jag fattar inte varför. Vem går där uppe själv? Okej, han är Balmond eller någonting, du vet. Men... om det är det, Balmond kan rymma, Balmond kan göra defense, men vad fan kan den här göra? Kolla här då, vår tank helt själv. Alltså, det är fel på folk. Kom, kom bort. Oh my god. One strike, one kill. Tank är sämst. Han la sin ult in när ingen var bredvid han. Ingen var bredvid han. Den är match, det är 21-21. Vi kan vinna. Behöver bara spela tillsammans. Bra, jaga. Gå in, rätt in i fällan. Så jag tänkte att jag no, du är också där. Men va? Varför skjuter inte på Mia, va? What? Varför bytte den target? Initiate retreat.
Nu kommer han på låg. Ta den här Mia här. Jag fick den där kuken. Our turret has been destroyed. Kan hon komma? Kom, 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 kom. Hota Saber om man kommer nära stället. Det kan du. Oh no, han tog mig. Tog han dig? Hur? Nice, vi fick lord också. Fett nice. Nej, vi pushar topp då om lord går övrigt. Ska du... Oh, shit, jag tänkte att vi alla kan komma ner. Ja, vi går bak. Vart är lår? De dödade honom. Oh shit, han är! Leila, vad gör du? Kom! Teamfight! Holy shit, hon går själv! Holy shit! Kolla vår tank, kolla vår tank! Är du Rambo eller? Varför springer du in så aggressivt? Vänta! Tack! Nu kan han gå aggressivt! Jag har inget HP, jag recall. Speed, precision and strength. Initiate retreat. Nej, han fick mig! Fan alltså! Fuck hook, alltså din... Ah! Vilken tur! Speed, precision and strength. Vilken tur, jävla fucking hook alltså. Vad är tanken? Nej, där är han. Ser ut som hur det är. Ah, jag vill inte ha den här. Oh shit, vet du hur mycket damage jag gör nu eller? Jag pushar sönder. Jag krittade 1600. Fett.
bra. Jag vill göra det. Du kanske vill. Åh, oh, bra, bra, bra. Fett bra. Det är inte bara. Du måste upp. Du måste hålla basen. Alltså, tar han mig! Vad? Alltså, vad är det för hook? Vår förra hook, han visste inte som han hookade när han hookade genom mig. Nej, vad gör Laila? Kan hon skydda basen? Ja, men det är sådär. Det är så, men det är så. Vi kan inte få bra medspel. Det går inte. Shit, man begär fan, inte... Fan, vad arg jag blir, alltså. Det är så jävla tråkigt. Jag har gått ner 3 stjärnor idag, alltså. Allt man begär, de ska köra, du vet. De behöver inte alltså... ens vara bäst. What the fuck, vad är det med min bild? Och vår Karina sög. Men när det är motståndare Karina, de är bäst. Ska vi köra igen? Ja, fan vad jag blir. Ja, det är så här. Så ingen tar fighter heller, det är som det värsta. Varför tar ingen Vilong eller vad heter han, Lapu-Lapu? Mm. Det är fett bra att ha sådana spelare, för de kan gå in, göra damage, ta damage. Då ska jag få matcher, då har jag ingen racket längre. The enemy is banning. Your team is banning. Inte okej. Ja, de bannar den slut. Nice. Nu slipper de bli one-shotad. Fett nice. Funny. Åh nej, Hayabusa. Ja, du kör okej. Ja, jag ska ta den åt den där handlängs ner. Han vill ha den. Mm-hmm. Ja, just. Oh my god. Ska du inte ta mage då? Vi behöver mage. Ska du ta Havarli eller? Ja, sådär. Det är bättre. De kör 2 majors. Nej, de kör 20.
Vad, om ett starkt lag alltså. Vi är också bra lag. Bra, kolla, kolla Majin, nice. Fett bra. Fett bra. Vad fan är, vad har du, vad hade du för summoner-spel? Den där battle-spel, vilken var det? Ah, Purify, okej. Okay. Hoppas vår Karina, den här Kaisokaret nu nog är bra. De är mest rätt för Alucard och Balmon. Om de blir jävligt starka då, fy fan. Oh shit, jag har inte laddat den. Fuck. Shit. Faster and faster. Ja, de är där alltså. One strike, one skill. Ska vi ta han på level 2 eller? Vi kan om han kommer ut. Grejen, den där gubben han har, han vet inte om det. Eller han kanske vet, men den gör mer damage melee än, vad heter det? Gör det? Range. Har den? De har ändrat den ganska nyligen. Har den melee skills alltså? Ja, han kan stå bredvid och slasha med sina swords. Jaha. Och tydligen, den gör mer damage melee, men det är bara för att de har ju ändrat det ganska nyligen. Mm. One strike, one kill. Står han bara där, eller? Tornet då, fuck man. Ja. Fett, jag är en död kille. Bra. Jag vill inte killstilla, men vi behöver ta. Jag bryr mig inte, alltså. Det är hellre att vi får kill och får ton. Det här är inte bra, det här är kill. Jag var orolig att din damage inte skulle vara tillräckligt. Nej, det är skitbra. När jag lägger min ulti, jag bara damage. Ja, skiter det, den, den stackar med min damage också, eller? Ja, alla damage. Det är det som är så bra. Så om man lägger den, desto mer alla gör damage, desto större skada. Mm. Kolla nu, fortsätt pusha bara. Det går bra i de andra lanesen. Det fortsätter ju bra. Mm. Då kan de inte ganka oss, då måste de gå till sin lane. Chilla här bara. Initiate retreat.
Har du dina ultar? Ah, okej, nu är de två. De två. Han gick in i min etta. Speed, precision and strength. Ska du gå och ganka med eller? Nej, den fortsätter. Backa, hela laget här. Kom. Det är därför jag alltid kör boots först nu. Det är fett bra på min gubbe faktiskt. Oh shit. Han dör. No, Balmod, jag trodde var jag trodde han var med oss. Vad dum jag är. Haha, vad dum jag är. Jag tror jag tar den. Vad händer mid? Alltså, när alla har lämnat mid, ingen pushar. Hoppas att jag recallar mig när han har ett hårt. Vi måste ta midtornet. Kolla vem som är på mig. Jag trodde han var ensam Cyclops, det var därför jag hade ulti, men så var det inte. Jag var så att jag hoppade runt. Åh nej, topp. Jag löper dit. Flinga. Ja, jag har inte nu för den. Det där är hans ult, eller hur? Vem? Alistar, eller vad han heter. Alika. Han är klar. När hans svärd blir sådär, va? Eller? Ja, när han skjuter fram den. Hej då, Cyclops. Hej då. Ta nästa också, tror jag. Rätt nice. Shit, jag dör.
turret has been destroyed. Unstoppable! Fan! Det är alltså dumma grejer alltså som är nog. Ja, du deffar topp. Bra, bra. Så varför behövde de stå på mig för? Fuck! Åh, så dåligt. Skit. Busa. Yes, Mandala Hayabusa. Come boys, Lord. Nope, ingen Lord. Karina jagar. Vad gör hon i deras bas? Är hon fucking efterbliven? Nu kommer hon där. Holy shit, kolla på henne. Dead. Vad tänker hon med? Dead om inte Akai hjälper med ulti. Oh my god, vilken räddning. Vilken räddare Akai. Nej, men är hon efterbliven? What? Vem springer in i deras bas och där? Hela, alltså varför jagar alla där? Är vi döda honom nu? Han är fucked. Gud, jag är så dum. Här är bussen så stark! Shit. An enemy has been slain. One strike, one kill. Request backup. An enemy has been slain. Kan vi attackera fucking lorden? Vad gör de? Free lord. Kom igen, grabbar. Fett bra att jag inte fick den. Jag var sämst ändå. Börjar du lorden eller? Mm. Okay. Kolla min DPS. Holy shit.
De tog låda alltså. Fuck. Två kills för låda, inte värt. Vad gör vår panda? Vad gör du? Ingen MVP för mig i det här gamet i alla fall. Spelar som en idiot alltså. Va? I'm back door. Vad tycker du? Du har torskat 50 matcher i rad alltså. Wow. Jag hade full stjärnor. Jag har en stjärna. Vad epic. Brons? Va? Var jag så dålig? Varför fick du brons? Jag fattar inte heller hur. Alltså, du var inte så jävla dålig. Jag hade inte minst farm. Jag hade inte minst damage. Jag hade inte minst tower damage. Jag hade inte minst death. Jo, jag hade mest death. Det är det kanske, jag vet inte. Fan alltså. The grind goes on. Nej, det går ingen bra. Jag kör en sista, så måste jag gå ut med någon. Nej, men vänta. Vann vi inte ett game förut, eller? Jo. Oh my god, vi vann inte! Vilket? Nej, vi har inte vunnit. Va? Den där gick fett bra för oss då. Vad hände med då? Vi torskade. Hur fan förlorar vi? Vi ledde typ 10-2. What? Alltså. Varför är det så där? Det är inte vår dag idag, Viktor. Okej, om man filar själv, du vet. Sämst sådär. Förtjänar att förlora, du vet. Men... ja, jag var ju sämst. Två av de här tre grejerna jag kostade mig. Sämst. Fan, Johan måste komma så vi kan köra med honom. Så är det bara ett två som kan vara någonting. Det där gamet, det var vårt också. Så irriterande, så fattar inte. Man kämpar, man krigar. Problemet är... jag trodde det handlade om att alla gick tillsammans. Det är inte bra hela tiden. För du såg ju själv hur alla jagade. Balmond var ensam på topp. Alla springer bort och jagar. Typ såhär jag bor eller nåt. Nej, mamma.
Hej Viktor, nu grillar vi, så vet ni. Okej. Okay. Mm, så du är sugna, så ta en spark och rulla ut. Mhm. Bra, bra. Kram på er. Okej, okay, hej. Hej, hej. Ja, hon tog mig. Ska testa mig på. Nej, vänta. Bane, what the fuck? Okej. Okay. Han kan vara skitjobbig. Minotaur. Varför bannar ingen Karina? Det är varje jävla game en Karina med. Jag vet. Det är... Hur många brukar de vara? Alltså, vem bryr sig om de har den där... Hon som har sin boll, du vet. Vem bryr sig? Vilken? Hon som de bannar. Kagura? Mm. Nej, alltså jag lovar dig, Viktor. Du måste möta min kompis. När han spelar med Kagura, du kommer hata den mer än Lancelot och allt. Alltså, vet du hur mycket... Den skjuter den hoppar dit. Och det är ultin. När han skjuter sin paraply, du fastnar ju så här sträck på dig. Mm. Och när du försöker springa ifrån, han kan flytta sitt paraply närmare dig. Så suger den in dig, du sprängs, han flyger fram, spränger mot dig. Alltså det är så mycket damage. Det är en av de bästa gubbarna, Kagura, om man vet hur man spelar henne. Alla de här, men det vad kostar den? Jag kanske ska börja spela mage, vad tror du? Alltså jag lovar dig, Kagura är skitbra gubbe. Men problemet är, alltså det är samma sak som med Fanny. Det är lite svårt att spela den. Lancelot är simpel. Lancelot, du bara trycker typ din tvåa. Mm. Lägg bara den här trekanten och du är klar liksom. Problemet med Lancelot är att jag kan inte göra något, du vet. Mm. Alltså jag dör direkt. Jag tar med till och med min dash, men han har en till dash. Mm. Jag kan inte göra något. Så, oh my God. Kolla hur de går igen. Skitsamma, gå topp du. Ska jag gå topp? Ja, jag går topp. Nej, jag tycker de har gjort Lancelot lite trasig alltså. Att han har den där extra dashen, du vet, det är den som är broken. Bara gör Cyclops alltså! Är de från samma land de här två? Vilka? Cyclops och Natalia. Ja, kolla, så jävla fucking araber alltså. Kan inte gå två mil alltså. Nej, jag tog buffen. Kom då, Karina. Kom då! Hon är immun mot auto-attacks, men inte mot mina spells. To be.
Går det bra eller? Tar ni tornet? Ja, typ. Bra, bra. Nej, alltså. Jag börjar få ut dem ur tornet för att kunna attackera dem. Mm. Nej, vad nära. Oh shit, double kill. Nej, vi leder fett mycket guld, vårt lag. Fett bra. Fan alltså, Karina överlevde. Han tar mig, Akari. Så. Fan, den där kuken. Jag hade två telefoner, jag hade kastat den av henne. Om jag var rik skulle jag göra sånt hela tiden. Fan Akai alltså, vad bra fan att han dödade mig istället. Vilken irriterande spel. Deras gård har fuckat ur vad han gjort. Går det bra för er toppen här? Mm. Oh shit, du blir jagad. Jag tror vi har det. Du har Natalia med dig. Natalia, gör något bra, kom igen. Jag tar mitt så länge. Nu är alla mitt, jag måste... Det
Nice. Bra. Go for shovel. You destroyed a turret. An enemy has been slain. An ally has been slain. Fuck, ingen mana, fuck. Ja, ni tog bort tornet. Fett bra. Mm. Fett bra. Akta han sålt bara. Oh my god, den är så sämst! Åh, oh, vad roligt. Han sålt igen. One strike, one skill. Nice. You destroy the turret. Base is open. Yeah. Kan vi ändå, eller? Nej. Ska vi ta låd eller bara först? Ja, tar den på låd.
Jag gör så jävla mycket damage nu. Vet du min DPS eller? Det är säkert typ 3000 eller något. Det är fan sjukt. God. The struggle. Game alltså, vad fan. All right. Fan alltså, jag hamnar nere på två. Ska jag bli pibla och playa då? Det också, va? Det också. Nala. Nej, vad fan är det? Jag vet inte. Hej Alisor! Hej Nala! Vad gör vi innan vi går ut? Alla? Oh, fuck. All right. Let's go. Försiktigt. All right. Vad sa jag? Försiktigt.
Okej, okay, nice. Det är lika mycket explosion här. Ta den där kuken, vad gör den för något? Oh my god, lämna han mig. And strength.
Oh shit, hon överlevde ett HP. Fuck. Oh, that's bad luck. Oh shit, jag minns guld. What? Hur? Fem assist, ja. Holy shit, vad snabb. What the fuck? Kan han vara så snabb? Fail. Walking into ambush. Not good. Man. Fucking slow. Bullshit. Kan jag vara sist i guld? What? What the fuck? Fuck, jag dött 3 gånger. Sämst. Men den här tönten hela tiden. Vilken äcklig champion. Our initiate retreat destroyed.
6. Nej. Hur kan de ha mer? What? Launch attack. Nej. Ja, men hur många kan de vara? Seriöst. Lägg ner. Alltså, vad fan? Ja, det är en annan. Nice. Kan de alltid vara 3 personer? Oh my god, han är level 9. Eller level 12, jag är level 9. What? Holy shit, den ska ju fan. Tar de lånen eller vad gör de? Mycket bra. Där har de bara, vad gör du? Flee boys. Flee boys. Flee. Initiate retreat. An ally has requested backup. Varför går ni dit? Sluta bara. Nej, nej, nej. Det är inte. Nej. Det är inte. Bra. Han har väl levererat upp en nice. Jag kommer kompis. Shit, blev du hookad? Aj, aj, aj. Det måste ha svidit det där, alltså. Kan ni akta för den här fucking fotbollen, idioter?
hit by a ranger. Båda tornen, fett bra, bra grabbar. Åh, oh, tre torn, bra, bra, bra. Då har vi dem. Ta den där kuken. Döda honom. Det räddar mig. Nice. Om jag hoppar på han. Jag tar han. Jag har tre shotar han. Oh my god, om de dör nu. Oh shit. Nej. Oh my god, nej, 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 åh, nej. Ta Lord, snälla. Nej. Oh my god, snälla. Åh, nej. Åh, varför ska det vara så svårt? Åh, han är själv. Åh, bra, bra. Oh my god, jag tror det. Ah, varför ska det vara så fucking ganska svårt för... Oh shit. Oh shit, okay. Oh my god, jag hade en fight, alla där. Varje gång. Vad gör den? What? Nej, varför dör hon? Jag tar den. Vad fuck är alla döda för? Skojar de? Alltså vad? Holy shit, varför är alla döda för? Vad gör laget? Döda.
ont jag gör nu. Vi behöver ingen fucking retreat om vi är två döda. Åh, jag tar... Åh, jag tar den! Yes! Fucking MVP! Yes! Yes! Fucking minions! Oh my god. Oh my god, kompis, där är inte ens snäll. Bra, bra! Oj. Va? Hur fan dog han inte? What? Oh, Jesus God. Oh, hur mycket ska man behöva kämpa? Alltså, shit. Jesus, vad jag krigar alltså för att vinna. Jesus, carry. Nice. Hope I get a random here and then you try. Såklart ingen physical. Men varför ska det bli det för? Så jag spelar det. All right.